det blir då. Det bakom. Det är bara, jo, det är tre. Är det tre stycken? Oh my goodness. Oh my, my flowers. It will be finished, my flowers. Oh no. They are so sweet. De är så söta. Mamma. Kanske vi kan paja dem. De har 1 000, 1 miljon tix på sig.